En 22-årig man misstänks för att ha försökt ta över den dömde bunkerläkaren Martin Trenneborgs bolag. Mannen tycks ha haft som system att ta över personers bolag medan de är frihetsberövade och deras namn cirkulerar öppet i sociala medier. Först gav han sig på den mordmisstänkta Arboga kvinnan. 41-åringen sitter sedan en lång tid tillbaka häktad misstänkt för att ha mördat sin pappa och försökt mörda sin mamma i deras sommarstuga utanför Arboga samt ligga bakom sin makes mystiska drunkning i sjön Hjälmaren förra året. Men nu har det alltså visat sig att 41-åringen inte är det enda offret. 22-åringen ska även ha försökt kapa den dömde bunkerläkaren Martin Trenneborgs bolag. Han sitter dömd till 8 års fängelse för att ha drogat, fört bort och låst in en ung kvinna i en bunker på sin gård i Skåne. Den 22-årige mannen misstänks för urkundsförfalskning och försök till bedrägeri.